Ja, vad händer egentligen i hjärnan när man blir utbränd, om vi nu ska använda det begreppet? Martin Ingvar, professor, överläkare och specialist också på stress och utbrändhet. Kan man säga utbrändhet? Det är lite med olika begrepp man använder nu. Ja, det är olika begrepp därför det är egentligen många saker man beskriver. Och man beskriver ju med ordet utbrändhet så beskriver man ju mera på beteendenivå. Liksom att det känns så jobbigt, jag orkar inte göra någonting och jag har ingen ork kvar, ingen energi. Och man beskriver det ofta i termer av depression. Ju. Mm. Du har suttit och lyssnat på för detta ÖB:s Sverker Göranssons beskrivning. Är det en typisk beskrivning av... Ja, den är ju typisk på det sättet att man känner igen så att säga, det förloppet som man går igenom. Den är ju inte typisk med tanke på att han hade en väldigt stark socialt stöd i omgivningen. Han hade klokskapen att lyssna och det finns en massa skyddsfaktorer som gjorde att han möjligen arbetade sig längre in i väggen än många andra skulle göra. Mm. Så att på det sättet är det ju inte typisk. Men, och han var kanske i en miljö där man inte ska visa sårbarhet och svaghet. Men sen är han ju också Han är säkert en robust person, annars hade han inte varit ÖB och därmed så har han också på ett robust sätt ordnat upp det så gott det går. Så man kan väl säga att han är på det sättet, när man lyssnar på honom, en person där det gick så bra det kunde. Mm. Och ganska förhållandevis kort tid att kort, komma tillbaka. Kort strukturerat och framförallt så har han ju inrättat sitt liv för att inte hamna tillbaka i samma torktumlare igen. För det är ju det, det, är ju det som man har sett att... En gång man har varit där så är just den här överbelastnings... Alltså hållbarheten mot överbelastning, den är nedsatt för ganska lång tid. Mm. Du, om vi börjar med vad händer i hjärnan? Vad är det som händer? Du är ju hjärnforskare. Ja, det som händer är ju att man under lång, lång tid badar hjärnan i stresshormoner. Och när man badar hjärnan i stresshormoner så stör man en massa saker. Man stör hunger, man stör att sova, man stör koncentrationsförmåga. Man stör en massa av de sakerna. Man är hela tiden i alarmtillstånd. Och det alarmtillståndet, det sliter på en del av hjärnans reparationsmekanismer. Vi behöver sova för att hjärnan ska komma igen. Vi behöver ta det lugnt för att vi ska kunna etablera minnen. Och vi behöver på något sätt komma ner i varv för att vi ska kunna klara av det som hjärnan behöver klara för att långsiktigt hålla ihop. Och är då hemligheten om man ska klara ett hårt arbete att man har de här korta återhämtningsperioderna emellan? Det som jag tyckte illustrerades väldigt bra i intervjun, det var det att man kan nog jobba hårt ganska länge beroende på hur man är så att säga, som person. Men ingen klarar av att arbeta så mycket så att man får sömnen störd. Mm. Det är en väldigt tydlig gräns i stresssjukdom att man går ifrån att ha en normal sömn till att ha en störd sömn av det under lång tid. Och har man det så är det nästan ingen som pallar med och fortsätta på samma sätt. Men du, det du beskriver är att hela hjärnan och kroppen är försatt i ett alarmsystem. Mm. Och får liksom aldrig ta igen det och gå ner i någon slags viloperiod. Men då undrar man ju, skapar det här sådana sår, det har man ju pratat om i hjärnan, mätbara skador. Så att det är för alltid en skada i hjärnan. Ja, vi visade ju för några år sedan att upp till 7 år efter det att man var sjukskriven för utbrändhet så ligger det kvar en oförmåga att dra på stresssystemet. Det vill säga man skulle kunna uttrycka som att man har bränt ut själva stresssystemet. Och det var en ganska uppseendeväckande resultat. Det vill säga att en av kroppens skyddssystem, det där som gör att man orkar göra det där lilla sista när man springer eller går eller när man ska koncentrera sig. Det där systemet var utslaget och då känner man ju väldigt mycket det här liksom att jag har ingen energi, jag klarar ingenting, jag orkar ingenting. En dag kunde jag inte gå upp ur sängen har man alltid. Ja, en dag kunde jag inte gå upp ur sängen. En dag kom jag in på ett möte och undrade varför jag var där. Och jag insåg att det var fel möte men jag vågade inte säga till. Men det är hela den där känslan av att inte ha kontroll på sin dag, sin vardag. Det är ju ett sånt här vanligt symptom. Sverker berättade ju att han kunde inte komma ihåg korttidsminnet fungerade. Mm. Han kunde ha sagt saker och så någon minut senare så tänkte han vad var det jag skulle säga eller vad var det jag skulle säga. Ja, när du är i alarmtillstånd så är du ju inriktad mot omvärlden. Är någon fara där? Är någon fara där? Är någon fara där?
Och då betyder det att det som du behöver för att ta ett korttidsminne och lägga det i långtidsminnet, det vill säga att köra det några varv i minneskretsarna, det får du aldrig tid till att göra. Och då bara blir det en tankesallad av allt du håller på med. Och då konstaterar du att du kommer inte ens ihåg din egen PIN-kod som du har kunnat i 30 år. Du är inte dement, men du, på något sätt så har du inte koncentration nog och lugn och ro i själen att använda dig av det minnet du har. Men du, efter de där 7 åren, menar du då att då är det här skadan reparerad? Om den Nej. Vi bara konstaterar att det fortfarande var en brist i stresssystemet. Och det går bra ihop med vad man hittar i litteraturen. Att människor som kommer i det som då kallas för utbrändhet eller burnout eller utmattningsdepression är ett annat uttryck för det. De hamnar också i att när man väl genomgår rehabilitering av olika sorter, det kan vara KBT, det kan vara stöd, det kan vara en massa olika saker, så ser man att tillbaka till den gamla arbetsbelastningen. Det är många som försöker göra det, men man hamnar på snedden igen. Det vill säga man har på något sätt ett tak på vad man egentligen orkar pressa sig till. Och det gäller att lära känna det taket. Det gäller att lära känna det. Det gäller att lära känna, skaffa sig vanor så att man ökar på skyddet. Och dit hör ju då att vårda sin sömn. Vårda sin sömn är nästan det viktigaste att göra i de här sammanhangen. Det blir de som inte kan sova jättenervösa, för det är ofta en stressfaktor att man känner att det är viktigt. Absolut, men det finns också bra metoder för att hjälpa de som inte kan sova. Men man kan inte göra det om man inte gör ett ordentligt försök att läsa på och förstå det. Det handlar om att skaffa kunskap helt enkelt när man hamnar i den här situationen. Det är det bästa vaccinet. Du, för jag tänker också, finns det en disposition som man brukar säga, det vill säga någon slags medfödd sårbarhet hos vissa människor som har lättare för att hamna i det här än andra? Ja, det finns nog det. Och det vill säga att några har lättare än andra. Men däremot så tycker jag inte att data är entydiga på hur mycket som är arv och hur mycket som är miljö. Jobbar man 90 timmar i veckan som Sverker gjorde? Det kanske ingen klarar av egentligen. Ja, då har man ju en då kan man ju säga att hans disposition är att han är starkare än de flesta. Mm. Så blir hans svaghet. Men å andra sidan så kan man säga att ingen orkar jobba jämt. Mm. Du, man brukar, jag vet att du gör det i alla fall, om jag har förstått det rätt, skilja på depression och den här utmattning. Ja, alltså om jag gör det lite förenklat, så kan man säga det att depression, då är det ju stämningsläget som är nedskruvat i botten. Ingenting är kul. Men det man talar ofta om mera i samband med utmattningssjukdom, det handlar ju om att man känner ingenting. Ingenting känns roligt. Till skillnad mot depression som kan vara ångestladdat. Ja, båda två kan vara ångestladdat, men alltså man är nedskruvad i botten i sitt stämningsläge. Mm. Och det är lite skillnad, och det gör också det att till exempel så kallade antidepressiva, som ju fungerar rimligt på ren depression, är inte så där jätteeffektiva i samband med utmattningsdepression. Det finns ett antal skillnader i sättet som man möter de här två tillstånden med, som talar för att det faktiskt är två olika saker vi diskuterar. Men du, jag vet att du har sagt en sak som har fastnat hos mig, det tror jag du sa här för flera år sedan, att är man sjukskriven mer än 3 månader så är risken att man inte kommer ur det där. Ja, alltså det finns ganska hygglig statistik som visar, det är sannolikt både beteende och hur man är biologiskt, att man helt enkelt man omorienterar sig från att vara med i kvarnhjulet hela tiden. Och det går ganska, man är förvånad över hur starka de effekterna är. Så då är frågan, vad gör man om man hamnar i en sån här brändhetssjukdom. Ska man jobba som Sverker gjorde väldigt metodiskt för att ändå komma tillbaka till ett fungerande arbete? Jag tycker att hans historia är väldigt bra, därför att man lyssnar på honom. Han tog råd, han skaffade sig kunskap, han talade om för sina nära och kära exakt hur det var. Det vill säga han utnyttjade sitt sociala system för att få sänka stressnivåerna. Förståelse. Ja, och få förståelse. Och dessutom så passade han väl in någorlunda sin pension i sammanhanget. Det vill säga han kunde mera råda sin egen tid. Och på det sättet så kan man säga att vad han gjorde var ju att han förflyttade sin 90-timmars vecka till att bli kanske en
40 timmars eller en 50 timmars vecka, vilket för honom var en stor omställning, men som på ett bra sätt han klarade av. Men det gäller att ändå komma tillbaka till ett arbetsliv som ändå är på den nivå som man klarar av. Det är en hög, det är en viktig friskfaktor för lång sikt att man kommer tillbaka i ett socialt sammanhang, och arbetslivet är ett viktigt socialt sammanhang för väldigt många människor. Så kan vi puffa lite för meditation. Det finns ju appar nu som fungerar väldigt bra. Man kan puffa för meditation. Jag tror ju det är viktigt att när man diskuterar det, att man i sammanhanget också skaffar sig den kunskapen så att man kan tänka på vad man gör. Medan man gör då, om du vill kalla det för mindfulness eller vad du vill. Det är inte så intressant, utan det viktiga är att man förstår sig själv som den person man är, så att man på det sättet vet var man kan sätta sina gränser. Nu knyter det sig i magen, det är en signal. Det är inte farligt. Det är bara tecken på att nu är det läge att ta det lite lugnt. Jag får ordna mitt liv på ett annat sätt. Spännande, och det är många som drabbas och är engagerade. Ni där hemma, var med och berätta på Facebook med om era erfarenheter eller människor ni har i er närhet också, hur ni kom tillbaka, vilket ju inte minst är spännande.